Tjena, jag heter Douglas. Jag heter Marcus. Och vi har börjat med en kanal som heter Doggone. Bra. Så att vi lägger ut en video idag och ja. Men imorgon kommer en till video. Eller jag hoppas i alla fall. Vi ska fixa någon på det. Ja. Så vi kan se lite om vi kör. Jag vill köra lite